Tjena, tjena, vad gör du? Sluta hosta din gamla gubbe. Fy fan alltså. Ja. Tjena, tjena, vad kommer det här? Men håll käften. Tjena, tjena, vad kommer det? Välkommen till lite Lucky Islands med gamlingen som hostar 50 gånger. Åh, fy fan som bara trashar din inspelning där. Ja. Wow, vad är det för någonting? Det var en varg. Jag ska döpa han till Rudolf. Rudolf. Vi kör lite Lucky Island idag, eller? Jajamensan. Mm, fattas bara. Men varför kan jag inte döpa han till Rudolf här? Rudolf. Där. Vad har vi nu? Nu heter den Rudolf. Frostpath Wand och en Jet Wand. De bränner upp våran vete. Vete? Det vete fan du. Så det där, nästa mat var det där i alla fall. Men behöver vi ha dem här till någonting eller? Slimesarna? Ingen aning. Jag har inte kört det här på länge. Det var skitlänge sedan jag körde med nu. Alltså sist jag körde det, alltså, det är nästan ett år sedan. Är det det? Ja. Har inte vi spelat? Det? Jo, det kanske vi har. Det kanske jag som har glömt bara. Men sluta, bränn mig inte. Det brinner. Vem tusan var det? Jag har ingen aning, men ont gjorde det i alla fall. Vem var det som kastade? Vem var det som brände? Du, jag glömde ju sätta. Nej, men snälla, jag dör ju här ju. Jag med. Jag dog. Gjorde du det? Ja, det gjorde jag. Vi kör en till här då. Ja, då var vi tillbaka igen då. Ja. Ska vi se. Oj, titta chatten. Ni kommer dö. Det var liksom ingen så här att vi ska ta er, utan ni kommer dö. Ja. Schyssta. Schyssta de är. Mycket trevliga. Fick en liten dress här också. Jag ska ha den. Jag ska ta den för honom. Jag ska ta den. Det fick jag en sån här väldigt användbar kanon som man bygger. Alltså. Totalt värdelöst. Wow. De är ju redan här ju, jag dör. Va? Nej. Jo. Nej. Jo, vi var ju målet va? Ja, det verkar så. Det var ju, de visste ju vilka vi var. Så det här var vad roligt. Vad glad man blir när prenumeranter hjälper en så mycket. Det kommer en hel. Ja, de är efter mig här. Suicidal! 56 sekunder. Det går bra det här. Jag tycker vi tar en till. Ja då. And we are back again. Och nu måste vi ta oss lite längre än 2 minuter i alla fall. Vi går det. Okej. Målet är 2 minuter här då. Det här börjar bli lite pinsamt nu. Lite? Ja, tårta. Lite. Massa kycklingar. Jag får någonting användbart. Ska du bygga med kycklingarna? Vad sa du? Ja, men du, nu har jag glömt ta kit igen ju. Nej. Men sluta bränna mig. Alltså, vad är det för fel på folk? Men jag fick lite diamant ändå här. Vad bra. Yes, sir. Annars hade jag kunnat gjort ett diamantsvärd åt dig. Men precis när jag sa att jag kunde göra ett diamantsvärd åt dig så hade jag använt mina diamanter. Så. Falsk marknadsföring. Alltså, jag hittade ett diamantsvärd. Men nu har jag sedimentor. Jag har järn och guld. Jag har ost. Ost. Ja. Det är och typ, ännu mer diamanter. Det är typ våra videos catchphrase. Det är ost. Ost. Jäklar vad diamant det är. En hel rustning här ju nästan. Va? Ja, visst är det. Du har ju wallhack. En bot. Wallhack. Allting. Jaha, du hittar värsta gruvan här. Ja, visst är det. Bara dyker upp. Blop, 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 blop. Blop, blop, blop. Stopp. Jaha, var det en lucky block? Ja, det är en diamant till. Hur många har jag? 15 diamanter. Ooh, det är fränt. Ooh, hudleri hudleri hopp som faller rom. Hudleri hudleri hopp som faller rom. Tjabbalabba ding ding dong. Och det är en bunk. De kastar slime på mig. Varför det? För de är dumma. Ja, det. Skärpil! Har vi block här nu? Eller ska vi ta oss över till det andra? Du, jag har inget block överhuvudtaget. Du, jag har block. Har du? Yes sir. Eller jag har 2 dark oak block. Har du? Jag använder dem. YOLO. Så, okej. Vi kan inte göra mer. Så, jag
knyckte lite såna här, va? Jag tycker att jag är... Tror du om det? Vänta, får jag något? Där, ja. Vilka fina. Ja. Är du med här nu då? Ja, jag är bakom dig. Fint om jag hade råkat putta ner dig eller någonting. Alltså här har de ju tagit allting redan ju. Mm. Antar jag. Och jag undrar hur de har tagit sig härifrån. Har de fått sån här... vad heter det? Ender pearls, va? Ja, ender pärlor. Ja, ender pärlor. Ska vi... Så drar vi oss hit. Du, här ligger ju grejer ju. Öj, du, vi har levt mer än 2 minuter. Har vi gjort det? Jajamensan. Woodlady, woodlady, hopp som faller. Ja, men sluta käka bröd och, men vad gör du? Luta upp mig. Regaling, vad gör du? Spinner du? Nej, åh, jag skulle bara rapa. Jag har varit förvånad själv. Jag skulle bara rapa. Ja, jag är fin. Jag bara spydde så rakt ut. Alltså, våra tittare kommer inte förstå de referenserna. Här ligger en massa grejer. Vad händer nu? Jag fick en liten trappa. Oh, vad är du där? Mm. Jag fick en grappling hook. Ooh, nice. Och så fick jag en splash potion bond slash dyrs dash lush. Det är ju ingenting, va? Vi kan springa över till mitten här. Mm, jag såg det. Det var därför jag tog mig hitåt. Vad är det här? Är det nya melonblocken ju? Melon. Den var fasen snygg alltså. Melon. Ja. Jolo! Lite halt, men... Ska vi blåsa över, eller? Ja, jag är redan över. Då, hello from the other side! De kommer! Kommer de? Ja, jag frös en. Ja, jag har också en sån frusare. En katt! Jag sköt katten. Nej! Jag fick du? Han! Var det du som fick han? Jaha! Grappling hook. Jag har ingen aning vad vi håller på med, men det kommer bli jättebra. Jag slår han. Du, jag laggar. Jag är med. Jag slår hur många slag som helst på honom. Ja, man kunde inte träffa han. Vem var det? Men var det som bugga? Alltså, det går inte att slå han. Ida Tilda 04? Nej, det går inte att slå den. Det här måste jag... Ja, det där. Det där var inte snällt. Mm. Det där. Den där. Det måste vara en... Ost. Ja, en redig sur ost. Jaha, du. Ja, vi kör en till, va? Ja, då. Vi är tillbaka ännu en gång i detta universum, även kallad Lucky Flyland. Lucky Flyland. Lucky Flyland. Jag fick en sån här jättekonstig rap. Jag hörde det. Läs igen i långben. Det här. Åh, jag fick en lucky block. Nej, fick du? Jag slog sönder den. Åh, där. Jag slog sönder en lucky block. Jag fick en pilbåge, men jag fick inte pilarna. Åh, snyggt. Jag kan inte göra mer. Fasen. Jag hängde inte riktigt med det. Nej, jag slog svärd ju. Jag slog sönder en lucky block. Ja. Men jag fick pilbågen, men ingen pil. Jag har massor med pilar. Ja, men jag fick massa pilar sen. Mm. I found another one. Oh, de där, jag hatar dem. Säg inte att de kommer. Ja, vad händer nu då? Jag fick eld på mig. Överlever du? Ja, jag tror det. Så det blir längre tid än 2 minuter igen kanske. Nej, men det... Du, jag har ju fast en guldbock, en diamantbock till mig. Ja, det är silverfiskarna du inte tyckte om, eller? Oh, jag har en elytra. Har en elytra? Jag har en elytra, va? Herre min skapare. Vad fan ska jag göra för någonting nu då? Hade jag... byxor ska vi göra. Hur många har... Ja, men det blir perfekt. Men gud vad det där måste varit en mogen person. Han döpte sin katt till Dildo. Ja, men vad? Kan man inte heta det då? Jo, kan han väl om man vill det. Inte för att jag skulle döpa min katt till Dildo, men... Ja, ja. Jag döpte min första katt Fikus. Okej. Okay. Men det var faktiskt för att han åt upp min fikus. Din... Inget annat.
Och tar han upp din... Vad? Min fikusblomma. Vad trodde du? Ja. Min andra kissen heter Yoshi. Jaha. Och den tredje heter Alfons. Vi får jättemånga kissar snart. Får det? Mm. Våran kiss är gravid. Jaha, du har den haft Raitan Titan. Jaja. Jaha. Hon är på smällen. Jaha, jag har slut på pilar. Jag har tre olika pilbågar. Har du? Mm. Har du mat? Jag har mat. Du har mat. Jag har maten. Det är väl bra. Hur står det till med här då? Vi skulle kunna stå här och göra och här inget. Ligger massor med grejer ju. Du buggar det här för dig också. Jag ser ett långt streck som går rätt över här. Ja, men det gör det för mig med. Vem är det som sitter fast här nu då? Vad snyggt. Nej! Nej! Hej, gumban! I believe I can fly! I believe I can touch! Över vattnet! Vad fint du flög. Det ligger en kälke där på andra sidan. Ja. Vad fint du flög. Så ja. Mycket imponerande flygtur. Nej, inte igen! Mycket imponerande flygtur. Du får 10 av 10. Importerande. Importerande, ja. Importerande flygtur. Du, de är ju på andra sidan här nu. Jaha. Ja, så vad gör vi? Ja, vi måste ha byggmaterial, va? Mm, det är jag och Dildo mot världen. Du, jag har ju... Har du ett svärd, eller? Ja. Ja, bra. Annars kan du ge en sved till dig. Och så har jag en diamond pickaxe som jag hittade. Diamond pickaxe? En diamondia. Mm. Oh! Va? Jaha, okej. Okay. Hej på dig, Pigging. Åh, oh, Mr. TNT Runner här, Suicidal. Damn. Vadå? Var det inte självmordsbombare som kom springande mot mig? Du vet, men en sån där mini-zombies. Oh! Ser du, de värsta självmordsbombarna. Det är ju inte coolt. Jobbigt. Au! Grisen bränner mig. Grisen är dum. Ah! Aj, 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 aj. Alltså, de här självmordsbombarna är ju dryga. Alltså, vi kommer ju dö ut det här. Vi kommer ju dö ut det här. Definitivt gör. Det här är inte är bra. Är de borta nu eller? Nej, jag tror de kommer med den här grisen. Så att du slår vad grisen nu då? Grisen verkar vara borta. Ja. Det där var inte roligt alltså. Nej du. Det där går med traumatiska upplevelser. Jag kommer att tvungen att gå till psykolog efter det där alltså. Nej, det var inte bra alltså. Boink. Boink. Och boink. Jaha, är våran kompis död? Ja, visst är det. Jag tog hans grej innan. Ja. Ja, men du, jag har en grappling hook ju. Ja, men vad coolt. Kör över hit som jag håller på att gå då. Mm. Där ramlar någon i. Hur ser det ut nu då? Det är du och jag i vårt lag. Mm. Och ett diablock. Är det det? Mm, jag har plockat det. Ja, de kommer mot oss. Det är running forest, jo. Jag tänker rusha över tillbaka till oss så att jag kan använda mitt diamond block. Ah! Nej! Jag dör. Det ska du inte göra. Är de efter mig eller? Nej, de är efter mig. Jag offrar mig för dig. Jag dog. Wow! Där flög jag tillbaka. Jäkla vilket lag det var där. Alltså det laggar när jag ska slå vem som helst. Jag flög tillbaka där jag sköt långt innan. Aj! Och där... Nej, för fasen det. Nej, men alltså, jag kunde inte slå dem där heller. Så det verkar vara någon konstigt. Nej, inte jag heller. Eller så är det vi som är så dåliga. Det är inte vi som är dåliga, nej. Och sen när jag sprang tillbaka så fick jag ett skott av mitt egen pilbåge som jag sköt för länge sedan. Vad bra. Jag tycker det får räcka här, alltså. Ska vi räcka det, eller? Ja. Det tycker jag. Det gör vi. Ja. Om ni gillar vad ni såg, för absolut inte glöm att kika in Jinx kanal som finns nere i beskrivningen. Den mycket bra kanal ni måste prenumerera, va? Måste det göra. Tycker jag ni ska göra. Ja, ja. Så får vi faktiskt höras i nästa video. Men det ställs för så skjuter jag bra. Tack och hej, hej på sig. Boo!
Hallå.